Verkligen. Men vi tänkte börja med att prata om bedrägerierna som idag är ett av de vanligaste brotten i Sverige. Sedan 2011 har antalet anmälningar ökat med 90%. Och samtidigt har antalet uppklarade bedrägerier minskat till bara 6%. Det här visar statistik från Brottsförebyggande rådet. Ser man dessutom på hur antalet nedlagda brott har hanterats så visar faktiskt polisens egen utredning att 701 av 702 nedlagda bedrägerianmälningar har hanterats fel. Stiftelsen Tryggare Sverige har precis inlett nationella brottsofferveckan och fokus i år är på just bedrägerier. Vi säger välkommen till generalsekreteraren Magnus Lindgren. Varför fokus på bedrägerier år? Ja, bedrägerier har ju kommit att bli ett av Sveriges vanligaste brott. Och samtidigt är det ju en försvinnande liten del av de här som leder faktiskt till en fällande dom. Och i praktiken innebär ju det för de drabbade att man sällan får hjälp, stöd. Man får inte sitt brott uppklarat. Och för gärningspersonerna så är det i princip riskfritt att begå den här typen av brott. Och det vill vi sätta fokus på. Det är ju väldigt brett bedrägerier. Man kan ju bedras på alla möjliga sätt. Vad är vanligast? Alltså fantasin är ju enorm när det gäller att lura och bedra sina medmänniskor. Under de senaste åren så har ju det här med internetbedrägeri, kortbedrägerier i olika former ökat mycket kraftigt. Och det är en del förklaring då till den här ökningen med 90% under de senaste 10 åren som du beskriver. Men vet vi att just ökningen är 90% eller har vi blivit allt mer angelägna att anmäla? Ja, det där är ju den där ständiga frågan. Är det en rejäl ökning eller en ökad anmälningsbenägenhet? Alltså, när det gäller bedrägerier kan vi på goda grunder anta att det är en rejäl ökning. Och samtidigt ska man ju säga det att av de här ungefär 217 000 anmälda bedrägeribrotten, det är ju bara en liten bråkdel av alla bedrägerier som faktiskt inträffar, för det är ett jättestort mörkertal. Och alltså när du säger 217 000 plus mörkertalet, kan man bara jämföra statistiken då? 15 000 inbrott under samma tid. Ja. Så att bedrägerier är ju mångdubbelt fler. Lite olika storheter där. Ja. Verkligen. Vi har pratat med Ingela från Jönköping som blivit identitetsskapare för 2 år sedan. Hon skrev så här till oss. De hade till och med bild på de som hämtade ut mina varor då. På ICA. Jag ringde polisen flera gånger påtalade att filmen låg kvar 30 dagar. Till slut så begärde de ut den i sista stund bara för att lägga ner. Och då hade de ändå plockat ut telefonen i mitt namn för cirka 30 000 kronor. Så att man lägger ner de här anmälningarna lite för lättvindigt, som polisen själva ser det. Ja, man kan ju säga så här att av de här ungefär dryga 200 000 anmälningarna som kommer in så skrivs ju 60% av i samma stund som de anmäls. I övriga 40% inleder man en förundersökning, men många av de anmälningarna läggs ner i nära anslutning. Så att det har blivit lite av ett mantra att det är svårt. Och för varje gång man konstaterar att det är svårt så blir det ännu svårare. Men varför läggs så många ner då? Ja, det är ju en högst relevant fråga. Jag tror att det är så att vi måste försöka hitta nya sätt att angripa de här brotten. Alltså dels är de ju alldeles för många, så att vi kommer inte kunna sitta och vänta på att de ska ske och sen utreda oss ur problemen, utan vi måste bli bättre på att förebygga och förhindra. Mm. Men polisen måste faktiskt också göra det man kan i de anmälningar som faktiskt kommer till polisens kännedom, och det gör man inte idag. Nej, men som sagt, men de vet ju om problemet själva i sin egen utredning. 701 av 702 nedlagda. Så var de fel? Så man lyckades med en på 702. Alltså, har lagts ner korrekt. Varför lägger man ner dem då? Ja, felaktigt alltså? Ja, alltså det finns säkert många svar på den frågan. Men jag var precis innan pandemin var jag på New Scotland Yard i Storbritannien. Mm. Där konstaterar man krasst så här att nu är det över 50% av alla anmälda brott i Storbritannien som är internetrelaterade. Polisen konstaterar själva vi är fel generation och vi har fel utbildning för att hantera det här. Okay. Och därför har man inlett ett samarbete med näringslivet i Storbritannien. Med kort- och bankföreningar. Och i och med att polisen i Sverige så oerhört mycket pratar om vad alla andra ska göra, så vore det väl lämpligt att inleda motsvarande samarbeten här. Men nu tills vidare då. Men er tjänst då kort, Magnus, vad gör den? Ja, vi erbjuder privatpersoner en gratis kvalitetsgranskning. Så har du utsatts för ett bedrägeri, anmält det och fått det nedlagt eller direktavskrivet, så har vi en mycket skicklig jurist, för detta åklagare, som kommer sitta och granska de här ärendena.
för att hjälpa polisen att bli bättre, men också att hjälpa de drabbade. Mm. Så det blir som en second opinion. Men vad ska det kunna leda till då? Ja, dels att den som har drabbats och fått sitt ärende nedlagt har en möjlighet att ta det här ärendet och gå och begära en överprövning hos åklagaren. Men dels att polisen faktiskt ska få hjälp att bli bättre genom att vi kommer då granska och påtala vad som genomgående eventuellt är fel. Och hur får man hjälp av den här för detta åklagaren? Man får hjälp av åklagaren med flera genom att kontakta oss på den oberoende tankesmedjan Stiftelsen Tryggare Sverige. På vår hemsida kan man läsa mer. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Tack.